även om vi denna jubileumshelg ju firar ett synnerligen aktivt och levande företag, eller egentligen en aktiv och levande koncern som det handlar om Albinsson och Sjöberg. Men som också väldigt mycket handlar om Karlskrona, Karlskronas historia. Under hatten här döljer sig ju en rad olika jubileer, och det har blivit väldigt mycket fokus på just porslinsfabriken. Och den fick ju inte bli 100 år tyvärr. Tiderna förändrades ju. Men byggnaden finns kvar, och det är ju en levande byggnad tack vare Margareta och Stig Sjöberg. Man kan utan hämningar få gå in här nu och hänge sig åt nostalgi och minnen. Känna igen mormors koppar. Eller den servis man själv kanske fick i förlåningspresent en gång i tiden. Och nu har kantstött alldeles för många delar av. Men då kanske ni har chansen här på mässan att komplettera. Det är ju så vi porslinsnördar försvarar oss med när vi köper lite för mycket. Ja, men jag bara kompletterar lite grann. Min far jobbade ju här också då, och min mamma gjorde det också. Och jag har sprang som liten knallhatt här, och jag lär ha rymt hit ner en gång när jag var 3-4 år gammal med väska i handen. Och de ringde upp till ingenjören och sa att hans son är här. Det är ju en kulturarv alltså, helt klart, även för mig framförallt och även för andra då. Också. Det är ju en del av stan utan tvekan, även om militären är nog var störst. Nu är det jubileumsdagen. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Och Margareta? Det är jättebra. Nu när det har rullat igång. Stort grattis här att ni har lyckats med det här, och vi ser fram emot att fortsätta fram till 50. Ja, det är ju det som är nästa mål. Ja. Att vi fortsätter att gå bra för oss. Och det tror jag att det kommer att göra faktiskt. Det blev en fin affär.